Och det här är vårt uppfräschade hälsosortiment, ICA Gott Liv, med massor av nya härliga varor. Och jag har gjort en inspirerande reklambild. Vad säger ni? Visst blir man sugen på att leva sunt? Ja, trevliga magrutor. Ja, så. Ja, tack. Kom igen, du har ju bytt kropp i datorn. Nej, nej, nej. Ja, alltså det är ju ljusat och filter och sådär. Så att det är nyttig mat, god motion. Det är det som har byggt upp den här kroppen. Nämligen min kropp.